Hej allesammans, idag ska vi äntligen dyka in i de två sista Lyko adventskalendrarna. Lyko är fyra stycken i år, en som är marknadsförd till män, en som är by Lyko som är deras egna märke, sedan har de Miforia och sedan har de 24K. Och förra året så hade de inte den som är by Lyko. Oh! Den öppnas lite, jag ska öppna den här. Det är som små pungar i den här, ska ni se. Förra året så hade de tre varianter. Mandatories, alltså den manliga. Den här varianten och 24K som är dödslyxig. Och idag ska vi öppna båda den här. Direkt efter den här videon så kommer också 24K. Och jag har fått dem här ifrån Lyko att öppna för er innan lansering. Allting som har med priser, värde etc. Allt sånt står i länken här redan för. Glöm inte bort att bevaka de här för tusen. Och dagen som ni handlar kalendrarna, glöm för tusan inte bort att gå in och handla via mina reklamlänkar. Det betyder jättemycket för mig. Som ni förstår så köper jag väldigt mycket kalendrar själv och alla vinster till er själva. Men jag är så taggad. Den här kommer då alltså precis som tidigare år i en stor låda. Och sen här inne så står det en liten förklaring. Det här är alltså a well deserved ego boost. Förra året så var den här typen, den hette Skinderella om jag inte missminner mig. Och det var alltså bara hudvård. Det tror inte jag att det är i den här i år, men jag har ingen aning om vad som är här i. Jag är så himla taggad. Så kika på den här. Jag tävlar som sagt ut en till er. Det står exakt nere i beskrivningen hur ni kan göra för att vinna. Och ni kan också klicka på länkarna där för att bevaka kalendrarna inför lansering. Så nu tycker jag att vi hoppar in och öppnar den här. De låg lite i ordning tror jag, men jag råkade tappa ut de här lite för att den var så jävla välfylld, den här lådan, innan öppning. Så låt oss hoppa in. Jag kan säga det att By Lyko kalendern med deras egna märken är en av de bästa hittills i år. Och Mandatories var också jävligt bra. Och de här var sjukt bra förra året, så jag är så taggad. Så som sagt, de här kommer sälja slut. Jag kan säga det att 24K sålde slut på, det tog inte 5 minuter förra året, jag skojar inte ens. I första luckan, i första luckan i Lykos Miforia så har vi fått ifrån Makeup Store deras matta läppstift. För er som inte vet det så har jag jobbat för Makeup Store, varit butikschef på Makeup Store. Jag kan otroligt mycket om Makeup Store sortiment och älskar Makeup Store. Och Lyko äger ju numera Makeup Store för er som inte vet det. Och Code Red är typ det perfekta röda, kolla. Det är en varm röd, men den är inte orange eller terrakotta på något vis, utan det är en ganska true red, men med lite värme i sig. Fantastisk produkt. Älskar Makeup Stores läppstift. Full storlek var det där, ja. Här är en skitmask tror jag. En lucka nummer 2. Åh gud, jag är så taggad på den här kalendern. Det har varit en av de mest vältjatade i år alltså. I nästa stav är vi från Starskin. Det är deras VIP The Diamond Mask. Illuminating Luxury Biocellulose Face Mask. Jag har testat en hel del från Starskin, men jag har inte testat den här sheetmasken. The Diamond Mask. Illuminating, very glowy. Jag undrar om den är glittrig på insidan. I'm very excited for sheet masks. Trean har vi här också. 2 av 2 har vi en vinst. Den här är inte jättedyr, inte heller jättebillig, men oj, jag släppte sönder påsen lite. Sorry. Älskar det här. Dermasutic är ett fantastiskt märke. Verkligen ett high grade hudterapeut-ish märke. Och det här är deras Oxybiom som är deras micellärvatten. Jag är inte världens biggest fan av micellärvatten, men det här micellärvattnet är så bra. Gör inte ont i ögonen, gör inte ont på eksem, ingenting. Rengör så himla fint. Så himla bra micellärvatten. Det här är 100 ml. Det är inte riktigt en fullstorlek, för den är stor fullstorleken. Men det är ändå en riktigt bra storlek. Nej men alltså, jag har varit så jävla taggad på de här Lyko-kalendrarna. Speciellt efter att jag i slutet av förra veckan öppnade Mandatories och By Lyko-varianten. Och de var så jävlans bra. Ni får inte missa de videorna. Då blev jag ju ännu mer taggad såklart på den här och 24K. I lucka nummer 4 så har vi ifrån märket Antonio Axu så har vi fått deras Sea Salt Spray. Den här är jättebra, jag har den här bakom mig i mina hårlådor. Det är en, vad ska man säga, stadgagivande. Alltså om du har problem med att håret lägger sig mycket, du har dåligt med volym och så, då är Sea Salt Spray ett jättebra alternativ. Jag brukar ta i först någon typ av mjukgörande håret, alltså typ
men du vet, något serum, någonting sånt. Borstar ut håret när det är blött då, försiktigt eftersom det är så skört när det är blött. Sedan brukar jag ta i sea salt spray och antingen föna håret upp och ner eller föna in det i håret så att man får as mycket volym, och det är så nice. Antonia Axo är ett härligt svenskt märke. Så ja, jag gillar det. Jätteroligt. Fullstorlek också. Makes me very happy. 6 och 7, 11, 10, 9, 15. Åh, jag ser vad det är för något. Låt oss, nej. Oj då, det var för att det var inte Lykos fel. Det var jag som helt åt fanders slängde ut de här förut. Det här var nummer 6. Är vi inte på 5? 4 öppnade vi ju nyss. Den kan inte vara så långt ner. 15 var det där, ja. 14, 10, 11, 12, 13 här där på kanten. 21, tappade jag ner något nu? Aj, aj. Det finns fan ingen nummer 5, eller? Ska vi hoppa nummer 5? Nej, här var han. Precis när jag, oj, nu rev jag ner mer saker. Precis när jag skulle ge upp hoppet så hittade vi nummer 5. Ibland på de här kalendrarna så får jag hoppa över än så länge. Tills jag kommer till den, liksom. Oh, här har vi fått en parfym från Versace. Deras 5 ml Bright Crystal. Älskar att få parfymprover. För det här är, kolla. Det här är alltså parfymer som ser ut precis som originalet i miniformat. Jag tror inte att jag äger en mini heller utav Bright Crystal. Jag vet hur den doftar så. Det är en väldigt fräsch doft. Men spännande. De här sparar jag alltid. Jag älskar ju parfymer. Det är det roligaste jag vet. Så I'm excited. Perfume number 5. Nu ska vi se här nu då. Nu fluffade jag ju upp det här. Det här är 9 då ju. Jag såg ju 6:an här tidigare. Det här är 6:an. 666. Jag måste ta en sip cola, hörni. Jag har öppnat adventskalender hela dagen. Cola. Skål. Åh, en kall cola, hörni. Svårslaget ju. De är väldigt lätta att ta sönder. För de är lite typ pappriga. För mig gör det ingenting. Jag kommer inte behålla dem. Men vi har fått Isadoras bästsäljare. Det här är en fullstorlek glossy eyeliner i chrome black. Det är en vinyl eyeliner, brukar jag kalla det, jag vet inte vad det får sälja är. Det är alltså eyeliner som har lite glans, men den är fortfarande helt svart och täckande. Men den är inte matt. Väldigt, väldigt fint, och den här är väldigt, väldigt bra. De har den här i bland annat, eller jag har i alla fall haft i blått och så, och de är ljuvliga att applicera med. Fullstorlek eyeliner alltså. Inte alls arg över det, hörni. 9, 21, nu ni. 7. Här är det någonting från By Lyko, tror jag. Det var det. Oj, det här var väldigt generöst ifrån By Lyko. Ifrån Lykos egna märken då, så har vi fått 3 stycken hydrogel mask. Det är alltså ögonmasker som ni lägger under ögonen för att, ja, vill de där återfukta såklart, och så vill de det är niacinamid som stärker huden. Koffein som också ska hjälpa till att lugna och stimulera så att man inte ser mörk under ögonen och så. 3 stycken. Sjukt generöst. De flesta kalendrarna har typ 1, kanske 2. Det var väldigt generöst med 3 i en och samma lucka, hörni. 7 var du, ja. Har vi hojtat om 8:an eller? Tvek. 10. 11. Oj, oj, oj. Ja, det är svårt, hörni. 9 har jag i alla fall hittat och 10. 11, 8. Nu ska vi se här. I lucka nummer 8. Är det? Oj, jag sliter sönder alla fast inte meningen. Åh, den här har vi fått. Maria Åkerberg har något överlag på det här som de vill bli av med, tror jag. Maria Åkerberg är inte en av mina favoritmärken, men jag vet att det är väldigt omtyckt. Och det är deras foaming wash gentle for sensitive skin. Och jag tror att jag har fått den här i 5 kalendrar i år. Precis den här, i den här storleken. Väldigt nice men sensitive, gentle foaming, tjupo tjupo. Jag orkar inte prata mer om Maria Åkerberg, hörni, ärligt talat. Men kul med en fullstorlek. Vad är det här då? Oh! Ja! Jag älskar Davines. Alltså jag pratar om det jätteofta, hur mycket jag tycker om Davines. Och från Davines har vi fått deras Minu Hair Mask. Det här är en hårmask som ska vara mjukgörande, återfuktande och inte slita ut färgen som du har i ditt hår. Och Davines är en av mina favorithårmärken, om inte mitt absoluta favorit. Jag älskar deras stylingprodukter, vårdande produkter, massor av andra saker. De gör så mycket bra grejer, och det här är en supertrevlig mask. Min favoritmask är från Davines. Oj, men
Den är så bra. Och det är typ, jag vet inte om det är som det klassas som en mask. Jag vet inte vad det krävs för att vara en mask. Men det är ett hair butter. Så det är ett väldigt fett och glansgivande. Chupa chupa. 10. Jättekul med Davines. I love it for us. Vad har vi i 10:an då? Alltså jävla vilken bra kalender hittills, hörni. Åh, här tycker jag är tråkig, men det är i alla fall en fett stor storlek. Det här är från James Reed, också en typ av produkt vi får väldigt ofta i kalendrar, året runt, år efter år. Och de är väldigt populära, jag märker det. Men jag tycker att jag sätter så mycket och är tröttna. Men det här är i alla fall deras Glow 20 Facial Tan Serum. Det är ett snabbt brun utan sol som återfuktar, har vitamin C och ger jättemycket lyster. Jag har använt den tidigare, jag gillar den. Men jag vet inte. Det där är en sån här produkt, du vet. Det finns så mycket bra, billig brun utan sol. Nu sätter jag i halsen igen. Jag orkar inte ens räkna hur många adventskalendrar jag har öppnat idag, hörni. Även om ni kanske ser dem i en annan ordning. Men, nej jag vet inte. Om jag ska vara helt ärlig, jag tycker inte det är superspännande. Men, många kanske gör, så det ska inte vara neggo. Här har vi något stort. Wash, ser jag. Lucka nummer 11. Gud vad mycket min telefon brusar, hörni. Nu ska jag, utan att vi gör något annat, så ska jag röra min lilla telefon och trycka på stör i. Den låg, jag brukar inte ha den här jag spelar in. Oj! Ifrån Dr. Ankerstjärna, som är ett sånt lyxigt märke från Norge, så har vi fått deras The Day of Facial Cleanser. Och det är alltså en rengöring från deras märke, och det är ett riktigt lyxigt märke. Så det var ju roligt. Nu har vi dock fått 3 stycken rengöringar, varav 2,5 full size. Så I'm not sure. To be fair, 14, 15, 12 är vi på. Här är nog lite, det är för lorga nu då, det är alltid för lorga, hörni. Så jävla bra. Nej, det var inte, det var Dermalogica, det var mitt nästa gissning. Det här är deras multivitamin Power Firm Age Smart Serum. Jag älskar Dermalogica, fantastiskt märke. Med så stabila ingredienser och produktkännedom. Men jag tycker att det är lite tråkigt. Nu är det här ändå 6 ml serum. Det kommer du längre på än vad du tror. Men jag tycker fortfarande att det är lite tråkigt. Jag hade någon gång velat se en större Dermalogica produkt. Med det sagt, superbra serie. 13 har vi här under. Det här är nog en mascara eller en läpppenna eller något. I kartong. Ska vi se här. Ifrån Eden Minerals har vi fått deras vatten waterproof mascara. Jag älskar Eden Minerals mascaror. Ska jag se här. Jag har inte testat den här vattenfasta, tror jag. Måste se hur den ser ut. Oj, nej det har jag verkligen inte. Vatten waterproof longwear natural look och care. Fullstorlek vattenfast mascara. Det gör mig 0% arg. Det gör mig 100% glad faktiskt. Till och med. Vad var jag nu på då? 13, 14, 15. Det är 15 som jag vet vad det är i. För att jag kände igen kartongen. Jag dräglat lite här. Det blir så. Från R&Co så har vi fått deras Dry Valley Dry Shampoo. Eller Death Valley Dry Shampoo. Alltså, vet ni hur många gånger som jag har köpt R&Co's Texturizing Spray? Den heter Zigzag. Alltså det är livets jävla bästa. Och det är inte så länge sedan som jag öppnade den här i fullstorlek. Jag tycker om det, jag tycker att det är ett bra torrschampo. Ingenting extraordinärt, inte som textureringssprayen. För den är så satans bra. Men den här är bra. Mycket glad. Nu kommer vi till den luckan som jag vet vad det är för någonting. Är det 15? Så jag tar det rätt ordning. Oh, I love it already. Eller i alla fall om jag gissar rätt då. Men jag tror att jag gissar rätt, för jag tycker att jag känner igen det kartong. Det här är, alltså, jag vet inte om den är bra. Jag vet inte så, men vet ni hur mycket frågor jag får om Kolai? De bara, kan ni testa Kolai? Har du testat Kolai? Finns det recension med Kolai? Och jag satt och tittade på det bara senast igår. Så vill ni se recension på Kolai så gör jag gärna det. Men det här är deras, den produkten som jag har hört allra bäst om från Kolai. Och det är Night Creamen Anti-Age Skin Smoothing Face Cream. Och för er som inte vet det, så är ju jag, älskar ju jag anti-aging produkter. För att jag är så himla naturligt torr. Att min hud åldras ju väldigt, väldigt mycket snabbare än andra 30-åringar liksom. Eller ja, jag är snart 30, men ni förstår. Gud, den känns faktiskt riktigt lyxig. Men
Därför så gillar min hud verkligen anti-age, för att jag behöver verkligen den fukt och fetten som det är. Men det är i alla fall en fullstorlek från Kolai, och den ska jag 100% behålla, för vi ska 100% testa oss fram när det kommer till Kolai. Lucka nummer 16. Om den här är så här bra och Bailuco är så här bra och Mandatory är så här bra, vad i helvete har vi att vänta oss när det kommer till 24K? Den står här och hånar mig på marken alltså. Nej! Wow! Okej, Duff, ifrån Duff Beauty så har vi fått deras, det är inte de här jag har på mig, men det här är min favoritstil ifrån det här. Det här är deras nya Nude Lash Collection, vi har fått också franserumet. Och det här är Doll Like, och kolla här, de har bytt förpackningen tror jag. Här har jag resten av Nude Collectionen, jag har en av dem på mig idag. Men jag vet inte, kommit ihåg vilken sort det är. Där har ni Doll Like. Ni ser att de ligger inte ens här i för att det är kaos. De här är så jävla satans fitt bra. Oj, förlåt mig. Men alltså de är så jävla bra, ni fattar inte, jag blir så glad nu. Alltså jag satt på riktigt, när jag satt och kollade på de här kolla-grejerna, jag bara, alltså måste beställa lite nya Duff Lashes fransar, för att mina är wrecked. Alltså jag har använt dem till förbannelse. Fy fan vad roligt, vad glad jag blir. Kul att det är Dollike också som har blivit mina favoriter i Nude Lash kollektionen Aj, fy fan Lyko. Lyko, de här kommer sälja slut på 1,5 minut. Oj, en fullstorlek också ifrån Moroccan Oil har vi fått, deras All-in-One Leave-In Conditioner. Med, alltså det är en leave-in balsam som du lägger i håret när det är blött. Jag tror inte jag testat den här. Är det den här style Elin gillar? Hon älskar ju Moroccan Oil, det vet jag. Hon är ju frisör och så. Men undrar om det är, deras ska ju lukta så gott. Jag måste testa mer från dem, jag säger det varje år. Det enda jag har egentligen någon större erfarenhet av är mask, deras originalschampo, balsam, torrschampot och textureringssprayet, där är också jättebra. Gud vad kul, leave in conditioner, fullstorlek. Mother fucker, ja, ni kommer slåss om de här kalendrarna. Det var nagellack i nästa, det vill jag inte ha. I 18. Nej, Lyko, vill ni inte att någon annan ska sälja några adventskalender alls i år eller till någon annan? Det här är från Dr. Babour, som är alltså Babour och Dr. Babour är samma sak fast ändå inte. Det är typ som ett lite mer professionellt tror jag, och ett mer konsumentvänligt. Men det här är deras peel pads. Alltså ni vet såna här små pads som är förindränkta med AHA. Jag har aldrig testat de här, men alltså jag har hört så bra grejer om de här. Jag läste det bara senast, det är bara några nummer sen tror jag i DC Beauty Magazine och så, som jag såg en recension på den här. Jag måste kolla det igen när jag säger vad jag säger, men skittrevligt, AHA peel pads. I love it! I love it already, oh my goodness. Här är det nagellack tror jag. And I don't care. Men det kan vi väl få. Det är två stycken i alla fall ifrån, Okej, jag tar tillbaka allt. De här ska på mina tår. Alltså mina naglar är att skämmas över, titta inte på dem. De måste göras för länge sen, men min nageltjej är på semester, så jag ursäktar mig väl en gång till. Men kolla vilka fina naglack. Ett typ, det heter Frost Me Mauve, det går typ från lila till grönt, guldigt typ. Och den här helt jävla magnifika bruna. Jag dör, den heter Vicious Licious. Två stycken till och med, fan de är ju inte lite generösa den här eller? Den här var inte ens så dyr eller? Jag tror att den kostar typ 1000 lappen, alltså det är jättemycket pengar, det är inte det jag menar. Men alltså med tanke på vad vi får i den här kalendern, jag är i chock! I 21 så har vi, ifrån Camilla Peel, så har vi fått deras Creamy Highlighter Palette. Inte ens bara highlighter, vi har fått, jag öppnar den här direkt, fuck it. Det här är Highlighter Palette, oh my lord. 4 stycken kräm highlighters. Den här ska jag spara och testa ASAP. Camilla Peel är ju ett norskt influencer slash kändismärke. Herregud, jag vill inte ens öppna de här sista. 20, 21. Öppnade jag 21 nu? Ja, förlåt, jag hoppade över 20. Bli inte så arga på mig, snälla. Herregud, jag är i chock. Är jag. Vad har vi här då? Ifrån Hjärtligt, det är Sverige tillverkad salongsvård, som är skitpopulärt, svenskt, alltid gjort i Sverige, rubbet. Jag visste inte att de hade såna här typ av stylingprodukter. Det är i alla fall en fullstorlek heat protectant till håret, den här ska jag absolut testa.
Skydda mitt styling med hårfönplattång eller annat värmelement. Samtidigt som hårets fibrer skyddas mot slitage, vårdas och byggs upp med algextrakt och kamomill. Jättekul, helt nytt för mig. 22. Ja, det egentligen var det ju Camilla Pil där efter då. Men den är redan öppnat. Oh my god, vad gör de? Hur gör de någon vinst på den här kalendern? Jag fattar inte. Det här är Lykos. Nej, det här är Ida Varg. Fullstorlek tanning drops till ansiktet. Det här är, jag tror, ja, det är de här eller Sunny Stories som finns på Kix, som är min favoritbrun utan sol. Alltså till ansiktet och ja, till kroppen också för en del. Nu när jag tänker efter, det är typ de två märken jag använder mest. Och den här är skitbra och fullstorlek. Vad i helvete, jag är chock. Det kan ju inte vara, det här är också någonting stort. Det kan ju inte, vad är det den sista tror ni? Jag vet inte, men jag är nervös lite. Vad har vi här? Men det här var väl den billigare eller? Lyko Miforia. Ja, 24k är den dyra. Det här är från Davro som är ett, eller jag vet inte om man säger så, men det är ett hårmärke som är väldigt kända för att vara väldigt så här. De är veganska och typ så här väldigt. Jag vet inte om de är klimatkompenserade eller vad de är. Men det är i alla fall mycket snack om deras grejer. Då är det australiensisk märke om jag inte missminner mig heller, eller? Made in Australia, då känns det som att det är det. Snäll på håret och skalpet. Made and owned in Australia, ja. Det här är i alla fall deras Fortitude Bond Building Elixir. En live-in treatment som stärker, skyddar och hjälper ditt hår att växa längre. Motherfucker. Det här är 24 nu då. Jag vet inte hur det kan bli bättre. Jag vet inte hur det kan bli bättre, hörni. Jag är helt mållös. Okej. Ni borde alla sätta klockan, alarmet, lalala på att köpa den här kalendern. För sista fucking luckan är en full storlek ifrån Hello Mantle, som är ett av mina absoluta favoritmärken. Det är deras vitamin C och CBD elixir, The Glow Serum. Och alltså, de kan inte göra någon vinst på den här kalendern. Det här är bara fan. De vill, Lyko vill bara vara bäst på allt i den här kalendern. Har ni sett den här förut? Det har ni säkert, jag älskar ju Mantle, jag pratar väldigt mycket om Mantle. Men alltså, jag tror så här. Lyko gör ingen vinst på den här. De vill bara bli våra bästa vänner och bara så här. Vet ni vad, vi tänker vara bäst till vilket pris som helst. För Lyko, vid inspelande stund, så är det här. Alltså 24k kommer bli sjuk i huvudet. Ja, jag måste öppna den alldeles strax. Det här är den bästa kalendern hittills. Personlig preferens. Bra mix, lite mycket rengöring, ganska mycket same same till håret. Alltså inte några vansinniga grejer, men du vet, det är två leave-in treatments, det är två rengöring, men det är liksom inga vansinniga mängder. Alla luckor är mer eller mindre fullstorlek förutom Dermalogica och någon typ lite mer travel size. Det är inte så jättemycket smink, det gör mig ingenting. Jag vet att väldigt många tycker om det, men jag tycker om mixen på den här. Fy fan, den här är så jävla bra. Jag har ingenting mer att säga. Den här kommer sälja slut. Pum. Det här är den bästa Lyko har haft sedan Lyko körde sina kalendrar alltså. Svinbra. Gillar det jättemycket. Jag vill höra alla era tankar nedanför. Och som sagt, tävlar ut den. Om någon av er är sugna på vinnaren så står allting om det i beskrivningen. Tack Lyko så jävla mycket för att jag fick öppna den här innan innan den släpps alltså. Bra beslut. När man har en så här bra kalender så fattar jag att man vill ha den uppmärksamheten alltså. Den förtjänar det alla dagar i veckan. Nu ska jag direkt klicka här på knappen och öppna 24k, så spring och kolla på den också.